Inte filma. Kom Jussi. Jussi! Kom hit! Kom hit! Titta på er jävla unge. Titta på er! Kom hit! Titta på er! Kolla vad jag flera dagar nu. Det tog något hände igår. Nej, inte filma mig. Nej, inte mig. Håkon Superstar. Håkon Superstar. Håkon Superstar. Relaxa lite. Ute. Ja. Så visst jag måste ha det. Så vad man bör. Du räcker. MG. Evans. Pervassa jävlar. Så Plomark. Det ser ut som du suger av någon ur munnen sådär. Men inte. Det är för mycket. Nej. Men ärligt talat, jag ska börja med en videoblogg. Ska du skriva på tavlan igen som du gjorde förut? Jag ska skriva till... Sabina, sluta! Du har ett sämst publik. Ska du visa när du fick blåskärm? Vänta. Här blåskärm. Här blåskärm. Så jag sa... Sluta! Så. Hur kan få blåskärm? Och vad gör man när man får blåskärm? Visa mig när man får blåskärm. Så. Mamma. Vad fan, väckla datorn nu. Sluta! Här öppnar man igen. Du ser vad han får blåskärm! Röda! Blåskärm! Det förstör! Jag är jävligt trött på er. Trött! Sluta vad jag använder! Han är trött! Jag är felet med honom. Klarat med. Vad för problem? Per orkar inte mer. Jag tror han gick med oss. Pappa! Pappa! Det är kul för att det är sant. Han är som mig. Det gillar jag. Jag gillar att han är som han är. Eftersom han är som mig. Emma! Jag hatar verkligen folk som mobbar mig. Om han går. Han är så här konstigt för på sig. Han är inte som oss. Jag tror han aldrig har jobbat. Nej. Jag tror inte han har jobbat. Tråkigt nu, alla började göra samma sak. Ja, jag vet. Jag vill bara kunna in och göra det. Ska vi knulla? De härmar mig! Det gör vi! Alltså folk måste undra vad jag har för klass. Vad får du Ja, vi har väl klass. Ja, men vad jag har för klass, för det är ju jag som är den enda normala här. Jag kan komma. Du håller på och så här. Ja, det där nu. Det gör man inte. Ja, det är det. Och jag är normal på så jag. Men du är inte med som Vad är lång emo? Ja. Vilken. Vad fan är det på mig? Ingen får röra mig! Kacka akka ura. Stackars barn. Ja, det är så synd. Men jag kommer... Mamma sa till mig att jag kommer från fel hår. Ja, hon säger att jag kommer från ett annat hår.
er fler som jag är. Men du är väl helt normal? Ja. Jag är mitt humör för om någonsin funnits. Oj. Sorry. Man blir nästan död. Nej, jag undrar om jag ska ha... Tanken igen. Ja. Vad en bra idé. Ska jag göra det nu? Eller är skönt och sköja på... Vi måste vara de sämsta människorna i världen som sitter och skrattar åt det här. Alltså ibland orkar inte jag. Alltså, vi... Kom du. Jag ska koka av. Alltså snälla. Det är inte sajt. Okej. Ska vi smaka? Vill du också smaka? Det är lugnt. Fråga Emanuel hur det smakar. Vill du smaka? Jag skickar inte. Han vill det. Ta fisken då. Jag vill så ledsen! Jag blir så jävla ledsen! Empati. Jag måste åka bussen! Blir du mobbad i bussen? Ja! De säger att jag är konstig. Jag är inte konstig. Jag kan tro på att jag och mina fingrar går lite snett. Kolla. Det märkte jag när jag var 4. Mina fingrar är konstiga. Jag kan inte skriva riktigt på ett tangentbord. Jag blir så mobbad. Jag ska skriva på MSN. Så skriver jag. Man ska mobba mig bara för att det står kuk istället för kul. Nej. Det är jobbigt. Den här med blångebål va? Ja. Jag härmar mig själv. Hej. Ja, kan jag skjuta filma? Kan jag skjuta filma lite här? För jag måste snart bajsa i början. Skjuta. Det är viktigt att göra det ensamhet. Förstår du? Jag tror jag måste börja jobba nu. Lång går ut.